3, 2, virus no hay con. Va a pagar 70. Yo actualmente con la lista. No la puedo ni la guía. Vale, me queda. Recomiendo. La toxia por la vida. Ja. Okay, tillbaka till Minecraft Survive. Nu är tillbaka. Wow, en grotta rakt under mitt hus. Och jag märkte aldrig någonting. Jag vill inte forska. Jag kan inte tro det. Jag har inte märkt den. Wow, jag ser att vi kan dö på jättelänge.
Då ses de hos sin pappa. Och slime blir stel. Monkey, vad håller du på med? Jag känner att det är lite äckligt. LOL. Thank you.
Aldri mer. Aldri mer. Shit. Kan jeg ikke joina? Så ja. Så skal jeg. Men det er lærlig. Hva fanken? Tack.